Va? Vill du ha? Oj, sätt dig då. Oj, oj, oj. Just det där. Charlie, kan du säga glass? Bra. Bra, Charlie. Bra, Charlie. Bra. Ja, just det. Ska vi ta en gång till? Sa du Bamse? B-A-M-S-E. Försvann bilden. Ska vi kolla en gång till? Vill du det? Kom, ja, men jag tänkte ta en större bild. Ska vi göra det? Vad är det du då, tror jag?